Bra. Bra. Och linjen. Precis, skulderbladen ihop. Ja, bra. Ja, rätt. Ja, precis framför dig. Ja, bra där. Ja, framför dig. Bra. Precis. Ja, bra. Bra. Precis. Inte kortare i halsen och inte kortare i tygen. Gör det lite stark i magen. Ner med armarna. Bra. Ja, bra. Var lite stark i ryggen. Bra. Duktig. Duktig. Jag ska snabbare där, Tobbe. Dream of glory. Dream of glory. Mer då? Alltså sjukt lika. Jag red en hing som heter Diamond till Tyskland. Den är så sjukt lik. Okej, det är ju den här som har stått i Leaberg och... Nej, den här. Ah. Den här har varit sjukt lik. Det är den här som har bott i 8 länder. Jaha. Jag förlåt nu. Nej. Bra, orka sitt. Bara ligg kvar där, ja. Det är bra, Tobi. Bra! Prova en gång på långsidan också. Ni är jätteduktiga.